Tja! Fågelström från forumet här. Jag har precis fått hem min Omni Arcade Stick från Etoki i Sydkorea. Och tänkte visa lite, öppna upp den, göra lite små modifikationer, bara som jag kan göra direkt av. Men innan det så tänkte jag berätta lite om den. Chassit är gjort i plåt, så den är faktiskt rätt tung. Jag vägde den på jobbet och den väger ungefär 3,5 kilo, så det är faktiskt tungt gentemot där man är van vid. Men den är väldigt robust på grund av det. Man får ett väldigt tunt plexiglas som sitter väldigt dåligt. Så där är jag rätt så missnöjd med. Och det är inte nedsjunket som man kan tro när man kollar på den. Plexit satt även fast med väldigt små insektsskruv från första början på de här ställena. Nu har jag bytt ut det på jobbet till vanliga stjärn, eftersom det är 100 gånger bättre. Eftersom man har en stjärn med sig 100 gånger oftare än man har en mini-insektsnyckel. Men insidan är rätt clean och sådär, och man får 3,5 meters kabel med sig, så det är rätt nice i alla fall. Men jag tänkte öppna upp den här lite snabbt, så det är 7 skruv på undersidan som är vanliga stjärnskruv bara. Så det är bara att öppna upp den skiten. Där. Så lyfter man bara bort bakplåten så. Och här har vi då insidan. Så det är som sagt jäkligt cleant. Inga problem alls att se vad som försiggår. Man har sin PCB. Vi har stick. Så våra knappar alltihop. Så det är jäkligt basic. Mountingplaten, den som sitter fast i självaste plåten här, som den här JLF-sticken sitter i, är sagt att den är konstruerad så att du kan ha JLF, Fanta, Seimuts och allting. Allting ska fungera i den där. Jag har inte kollat någonting, jag kör ju bara med Sunva nu då, så... Men det är skrivet i specifikationerna att det ska funka med allting. Men det jag tänkte göra först och främst är att jag ska montera bort shaft covern, eftersom jag föredrar en smalare stick. Bit mig sen. Sen är det väldigt basic. Fäster mejseln på undersidan. Det är bara vanlig rak mejsel. Och sen så skruvar du bolltoppen tills den lossnar. Sen så kan du bara hålla emot med fingret på insidan. Bolltoppen lossnar och åker iväg över golvet till den. Men nu har jag fått den, min dust washer och min shaft cover då. Shaft covern kan vi bara kasta, bara skit då. Sen efter det så tänkte jag att jag ska montera bort alla mina knappar. Och sedan ska jag montera bort de 8 spelknapparna. Och sen så ska jag ta bort plexiglaset och även artworken under plexiglaset.
så att jag sedan kan lackera om den här, som även där kommer göras en videodokumentationsvideo på då. Men innan jag börjar dra bort alla knappar så finns det lite saker man ska tänka på. Varje knapp har en svart kabel som är en jordkabel, och sen så har den en kabel som är färgad med någon random färg, och de här är signalkablarna, så det är lätt att hålla reda på. Så det man får göra är att man får helt enkelt kolla på ovansidan vilken knapp som är vilken. Sen så får man skriva ner vilken kabel som ska vart då. Så har det på papper sen, så blir det 100 gånger lättare att montera ihop allting, så man inte behöver gissa sig fram. Men jag ska börja skriva ner här.